Runt om hakan, bajs i stjärten. Vad är det som händer inuti min rumpa? Det här är en chans som jag inte får som. Jag sitter i möte med gubbar i kostym. Just nu så vill jag vara anonym. Jag kan titta, lägger, hålla. I trosan lägger jag en omelett. Alltså det blir varmt, blött på stolen. Jag reser mig upp och lyfter på kjolen. Och visar alla, jag äter majs. Jag tar mig en tugga och rappar av i sen. Sen tar jag av resten på en person för sig. Alla bara spelar och säger ingenting. Jag undrar om de någonsin har träffat Staffan Ling. En del är från ett storbolag, vi ser sig och säger. Jag undrar om vi kan smaka dina bajs och säger. Så givetvis med goda herre, nu ska vi få se. Jag sitter på hans gom och sprutar blod via det. Över hela ansiktet och handen varma skit. Jag hoppas att det smakar nu, bon appetit. Han gurglar och säger och gör så här. Rumsmål är lite sämre fatkaraktär. Det kommer bli en matet till och med en lukt. Detta kommer bli vår mest säljande produkt. Stoppa på, finnar i sin trut. Och kräkset med bajs i en boffelstrut. Sen tar alla vårt benet på sin slägg. Snacka om häftigt partydrick. Alla pratar fint om att sälja fint med skit. Ledsen grabbar, jag vill inte göra någon fint. Jag vill inte låsa mitt bajs med skit. Om jag inte blir rik så må det då vara hänt. Streamade mötet på nätet någonstans. Inom ett timme så är videon överallt. Jag är vissa kändis nu och det känns riktigt ballt. Detta skapar i sin tur en bajsrevolution. För radikala fribajsares organisation. Överna på gatorna så bajsar folk fritt. Jag kan bara säga this is fucking good shit. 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 This is fucking good shit.